Borg och Örgryte mot Malmö FF. Örgrytes back Juso Matovac fumlar. Det upptäcker och utnyttjar Niklas Kindvall. Andra minuten. Och 1-0 till MFF. Matovacs luftspark öppnar för Kindvall. Annars var det Örgryte som skapade chanserna. Härigenom Stefan Wennberg. Men Örgryte saknar en målskytt. Ingen i laget har gjort fler än 3 mål i årets serie. Malmö spelade inte bra men tog vara på sina chanser. Framförallt då genom Niklas Kindvall. Frederoth får ingen hjälp av sitt uteförsvar. Niklas Kindvalls 10:e mål för säsongen. Malmö seger 2-0 över Örgryte.